Tjena, välkommen till Över glas, den svenska ölkanalen. Idag ska vi dricka en barley wine. Jättestor barley wine. Kenneth har köpt, tack så mycket. Den kostar 80 pix på Bolis. Stor cred. Och dessutom hemleverans i brevlådan. Vem fan gör det? Ja, Kenneth tydligen. Jättebra. Don't drink barley wine ale. Och det är The Hop Concept från... jag skrev upp det också... 129 kostar den på glasbanken om ni vill köpa den där. 10,5% port brewing. Ursäkta, jag är dum i huvudet. Hop Concept är ju... Ja, vi släpper det. Står något kul på? 65 ml. San Marcos, Kalifornien. We've done our fair share of barley wine ales out of our brewery in San Marcos. So why not one more? And while we're at it, why not team up with our friends Don't Drink Beer? Vem fan säger det ens? Vem har det? Ja, vi släppte. Since we're on a roll, let's throw in a 22 oz bottle. Ja, det här är en solklar oz, 22 oz bottle, det vet ju alla. Not. What could go wrong? Seriously, tell us this is a good idea. Maybe it is, but just lose the oz, just do liters and meters, like a normal world. Nu ska vi dricka barley wine från, Port Brewing. California. The Hop Concept, San Marcos, California. Skönsoppna. I have my best colleague forever here, so yes. Grazie. Jo. Och titta på färgen, barley wine. You have the golden delicious fucking tone. Kanske inte lever ändå, men färgen är ju barley wine. Cola. Smörkola. Såklart. Annars är de klassiska tonerna... Det är nog smörkolan som är i framtonen här. Det kliar lite här. Jag har herpes. Alltså, vi smakar. Sen ska jag läsa vad jag ska hitta. Tjena! Okej, jag ska smaka igen, men jag tror jag har pinpointat det här redan. Japp, det finns lite smörkolaton. Den är halvtrevlig, lite beige och sådär. Men i min värld, jag vet ingenting om det här bryggeriet egentligen. Det känns som de har tryckt ut den här bara för att det är en stil och de vill göra det. Och så har de gjort den stor för att det ska vara häftigt. Tycker inte att det levererar riktigt. Skön balans. Trevlig. Men det känns som inte på. Den här är inte gjord med kärlek. Det måste en barley wine vara. Och den här är inte det. Den är bara... Den är inte äcklig. Absolut inte. Vi hamnar över ett medel, det kommer vi göra. Men alltså, den är inte... Det finns ingen skäl i den. Den är gjord för att de vill göra en barley wine. Den är inte gjord med barley wine-kärleken. Så är det. Ska vi se vad texten säger då? Jag tar upp den här jävla mobilen. Ni fattar väl att jag har en fusklapp ändå. Jag kan väl läsa så här ändå.
En hel stovepipe från Port Brewing, vilket också är fel. Men ja, Don't Drink Barley Wine är en brittisk barley wine som tillsammans med Don't Drink Beer. En tung och mahognifärgad öl som serveras i Port Brewings största burk. Varför inte barley wine? Det var hittepå ord. Bolaget säger nyanserad smak med sötma, inslag av torkade dallar. Stämmer förvisso! Fruktkaka, not. Knäck, no. Aprikosmarmelad, no. Nötter, no. Choklad, no. Pralin, apelsin, no. Däremot så är ju kolatonen och de lite smakprofilerna där kan ju lira ändå. Lite så. Antiabsnittet ligger på 3,75. Så är det. Vad säger fluffan som gillar barley wine? Jag blev ju inte jättewowed. Nej. Det blev jag inte. Nej. Jag tycker att den känns tunn och platt och tråkig. Ja. Jag är ju van vid att barley wines, det ska vara extremt mycket daddelsötma. Det ska vara jättemycket... Nej, jag vet inte. Den känns platt. Platt är ett bättre ord än vad jag sa. Men den är inte gjord med kärlek. Det är inte på riktigt. De har gjort den för att de vill göra en barley wine. Och en barley wine är det ju. Det är det. Men den är inte kärleksfull och den är inte gjord med... Nej, men det är precis som du säger också. Så nej. Nej, eller ja alltså. Och vad sa vi? Antiabsnittet 3,75. Kommer vi upp i det? Nej, jag tycker inte det. Tycker inte det, för en barley wine måste ju kunna kräva mer. Det kan jag, och definitivt om den här kostar 80 pengar. Tack Kenneth som skickade och köpte, eller levererade brevlådan, sa jag kanske inte. Ja, jag är nog så snål som 3,25 till och med. Spännande. Jag tänkte 3,5, men alltså om den inte levererar och de gör det här bara för att de är hipsters så... Nej, då kan jag fan vara lite snål extra. Jag stannar på 3,25 tror jag. Vad säger Fluff? Jag har redan klockat in den på 3,25. Vad fan? Det är ju samma varenda gång. Ja, men det är ju jättebra. Tack Kenneth. Och tack not so much här då. Men den är ändå god. Det är en god öl. Men alltså för barley wines är ju... Alltså bryggmässigt är det ju enkelt att få fram de här jävla smakerna. Men de kommer ju inte fram här så... Ja... 3,25.